Amanda av Erik Johan Stagnelius. I blomman, i solen, Amanda jag ser. Kring jorden, kring polen, hon strålar, hon ler. I rosernas anda, i vårvindens pust, i druvornas must, jag känner Amanda. När gullharpan klingar, när västan syr rör med susande vingar, Amanda jag hör. Allt ängel bestrålar din himla gestalt, likt skaparns i allt din gudom sig målar. Se, själarna ila vid dödsängels bud, till gyllene vila i famnen av Gud. Se, floderna hasta med skummande fart, i havet är snart sig dånande kasta. Men aldrig min trånad till målet ska nå. Blek, suckande, hånad, jag enslig ska gå. Ska evigt gudinna likt stjärnan dig se, högt över mig le, och aldrig dig hinna.